Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Jag tänkte faktiskt att jag skulle göra en till idag just eftersom det kom en ny nyhet eller man ska säga då, nu här i förmiddags. Rubriken är så här. Haverikommissionen ber om ursäkt visade inte film. Och den här nyheten är baserad på ekosändningen i morse och där ber haverikommissionen överlevare om ursäkt för att de inte har fått se några filmer från Estonias vraken. Um, och det är överlevande Rolf Sörman som berättar att ett parti som tidigare skymts av bogrampen nu går att se efter att den bärgades av Estland förra sommaren. Sörman vill titta på filmerna för att se om det finns okända skador på fartyget. Och, uh, Jörgen Sack har då på Haverikommissionen att de överlevande inte får se filmerna och säger att det beror på hög arbetsbelastning. Och han säger också att de här nya filmbilderna visar, uh, inte visar några nya skador på fartyget som, uh, som uppkom då innan de stod i havsbotten. Jag tänkte att jag skulle ge en liten bakgrundsförklaring till den här nyheten. Som det står här så bärgades ju Estonias bogramp sommaren 2023, alltså förra sommaren, och då filmade man även styrbords frontskott. Som du kanske minns från 3D modellen så syns ju bogrampen då stående lutad mot styrbordsfrontskott. frontskott. Jag kan lägga in en bild på det här så du kan se. Och eftersom den stod där så kunde man ju inte få med de här skadorna som vi känner till finns på styrbordsfrontskott. frontskott. Och då tänkte man då att då ska vi bärga bogrampen och sen filma styrbordsfrontskott igen. Och det gjorde man förra sommaren. Men de filmerna har faktiskt aldrig publicerats. Förklaringen till det framgår i en rapport från den 4 september. Eller den lades ut den 4 september i år. Det står så här. Förra sommaren då, 2023 så bärde man bogrampen och man filmade styrbordsfrontskott. Men filmen blev av så dålig kvalitet eftersom man då innan hade bärat bogrampen. Vilket då hade fått sediment och sånt att röra sig upp som gjorde att sikten blev väldigt väldigt dålig. Så då bestämde man att man skulle göra om filmen alltså den här sommaren, sommaren 2024. Så att de här filmerna från 2023 publicerades aldrig och det tycker jag var väldigt eh, synd. Och det är möjligt att det är det det här handlar om. Att det är de filmerna som då de har lovat eh, anhöriga överlevande att få se, men som de inte har fått se. Eh, men så, så i somras då, så filmade man det här en gång till och de här filmerna då finns ute nu på Estona 1994. Eh, de lades ut den 11 september. Går man in på den här sidan då, så finns de längst ner. Här Här är filmen som visar styrbordsfrontskott. alltså den del av fartyget som bogrampen tidigare skymde fram till förra sommaren. Då. Eh, 28 minuter av eh, undervattensfilm från det här området. Och här ser man då de välbekanta skadorna som, har, som filmades då redan 1994. I bättre upplösning naturligtvis. Men jag tycker personligen att det är svårare att se på de här filmerna hur skadorna ser ut i detalj än vad det var att titta på de här gamla filmerna. För att 1994 så hade det inte hunnit bli sediment eller avlagningar eller rostangrepp eller vad det nu kan vara på de här skadorna. Utan man såg mycket tydligare. Det här till exempel är styrbords låsöra. Från och som sitter där. Men det var tydligare eh, 1994 då skadan var färsk. Man ska säga Men den här filmen då ligger ute på eh, estona 1994ee eh, Så att du kan gå in och titta där. Och jag kan också påpeka då att den här delen av fartyget har filmats vid tre, åtminstone tre tillfällen. Först några gånger 1994, sen även 1996 men sen också av Jutta år 2000. Så att det finns gott om dokumentation av hur de här skadorna ser ut. Och Saka då säger då att de här nya filmbilderna som jag tänker att det var de vi såg nu. Eh, inte visa på att det finns några nya skalor eller det finns några skador på som uppkom innan de slog i havsbottnen. Så det var lite bakgrund till det här. De säger också att eh, det var inte helt bestämt än när anhöriga och överlevande ska få se de här filmerna. Och jag är lite osäker på om man menar 2024 års filmer eller om man menar 2023 års filmer. Faktiskt om man ska vara helt ärlig med det. Eh, är det 2023 års filmer så tror jag inte man kommer att visa dem överhuvudtaget med tanke på att som det stod här då. Det var en väldigt dålig kvalitet och väldigt svårt att se någonting. Utan det, jag utgår på något sätt att det handlar om 20, 24 års filmer. Och som sagt, den finns redan på hemsidan så att där kan du gå in och titta. Eh, sen kanske det, är möjligt att det kommer läggas ut länkar på Statens haverikommissions hemsida om Estonia. Och att, eh, överlevande kanske kommer att få ta del av på ett annat sätt. Jag vet inte. Men vill du veta redan nu så gå in och kolla på estonia1994.ee och kolla även på den här Rapporten publicerades som sagt den 4 september. Den finns också på estonia1994.ee. Går du in där och så klickar du på News and Announcements så har du en, en, nästan en slags tidslinje av vad som har hänt. Här till exempel då 11 september. Videos robot Ferry Och sen så information om att det hölls ett informationsmöte för överlevande den 4 september. Rapporten ska den 4 september. Och här är lite information. Så att här kan du se till exempel läsa de här alla de här basic reports som släpptes nu i mars eh, i år. Så det finns mycket information. Följer utredningen. Så är det är hit du ska gå om du vill veta vad som händer eller vad som har hänt. Det var lite bakgrund till den här rubriken. då. kommissionen ber om ursäkt. Visade inte film. Så då vet du att det finns två filmer när man ska säga en film från 2023 som inte blev så bra på grund av dålig sikt och sen en ny film från 2024. Så att det är någon av de här filmerna som, Jag antar att det är som sagt 2024 års film som kommer att visas för överlevande och anhöriga eftersom det, det faktiskt visar någonting. Att man kan, faktiskt kan se någonting. De, de andra filmerna var av för dålig kvalitet helt enkelt. Men jag kan ju tycka att eh, det bästa hade ju varit förstås att publicera de här filmerna från 2023, även fast de eh, var av för dålig kvalitet. Men det är ändå bra att man lyfte fram och visa det man har gjort. Så det var bakgrunden till nyheten. Tack för att du har tittat på Estorna veckan. Vi ses nästa video. Ha det så gott! Hej då!